Skaffa katt, sa de. Det blir kul, sa de. Eller? Tycker du att du har gjort jättefint här, Knutte? Det tycker ju inte jag. Ja, det där var ju inte riktigt vad jag hade räknat med att komma upp till. Men vi glömde hushållspappersrullen på bordet, så vi får kanske skylla oss själva lite. Men ja, god morgon på er i alla fall. God morgon! Nu är jag vaken och jag hörde att det hade hänt en liten incident här, så jag ska ta lådorna och dammsuga lite hade jag tänkt. Ja. Nej. Har du inte visat den? Ja, det var den hushållsrullen. Tur att vi har fler. Men ja. Det lär väl oss att inte lämna sånt här framme, antar jag. Är det fåglar där ute, Sol? Det fåglar där ute? Nej. Jag kollar inte på mig, för det var fan husse som fes, inte jag. En kobbelpott ligger där nere ute, utanför busken. Ja, där har hon nog lagrat tag. Ja. Nej då. Din mamma har ju sett ut fågelmat nu, så det är klart att man ska vara under busken då. Ja, jag är inte dum eller? Eller hur, Svull? Eller hur? Ja, nu har Sanna börjat med maten. Inte för att hon är hungrig, utan för att... Jag har tråkigt, jag vet inte vad jag ska göra. Du lagar mat för att du har tråkigt. Ja. Okej. Vad ska jag annars göra? Du kan läsa en bok eller städa rummet. Nej! Det är tråkigt. Du kan vara tråkig. Nej, du är tråkig. Nej. Du bara sitter och kollar på mig jättetråkigt på YouTube. Nej. Nej, just nu ligger du i min säng. Varför har inte jag några kompisar för? Jag vet inte. Idag blir det sån här kökling. Och ris. Och ris och körsås. Hemmagjord currysås. Jaha. Ja, fint ska det vara. Är den färdig? Ja, är den färdig? Ser, jag kan det här nu. Frysta kycklingfiléer, lite kryddor på, in i ugnen på 200 grader. På över- och undervärme i 30, typ 30 minuter. Beroende på hur stora de är. Så det är klart så. Sanna. Ja. Nu kommer en båt. Så här har vi det med vår havsutsikt. Den älv. Eller ett hav. Det har jag hört. Jag med. Jag tycker väl att det är jättekul att få klorna klippta. Eller? Fast nu verkar det faktiskt gå relativt bra ändå. Ja, jag inser att det kanske blir en ganska kort vlogg idag. Men tänkte att vi tar och avslutar det här. Ja. Så vi hörs imorgon. Hej då!